langa upp en artikel då Ronja 24 nekades jobbintervju på grund av sina läppar. Och då var det alltså en chef som hade skrivit så här då: av ren erfarenhet så har vi bestämt oss för att inte anställa någon med konstuppblåsta läppar. Erfarenheten är att en sådan person inte tar jobbet på allvar. Ingen arbetsmoral. Jag visade det där för frugan och hon sa att ja, men den här chefen är en idiot. Det är klart man inte vill anställa henne, men man hittar ju på något annat. Ja, men alltså, fortsatt han. Dessutom är det bara läpparna man ser. Det blir oseriöst och det blir svårt att ta in helhetsbilden när någon hela tiden putar med läpparna. Alltså tänk att man året är 2021 och en chef har missat att alltså man inte kan skriva så här. Alltså, jag menar, det ironiska det är ju att alltså, om jag har ett hakkors tatuerat i pannan så kanske det säger någonting om mig. Ja, det säger åsikter. Att du är Charles Manson. Ja, det säger att jag är Charles Manson. Och så jag menar, chefen har ju rätt, men jag menar, ge bruden en chans ändå. Och dessutom, skulle det verkligen vara så att de där läpparna är ett så stort problem att du anser att det skadar en företagsimage? Jag menar, personer som är tatuerade i hela ansiktet står inte och frontar kunder i en butik. De jobbar på lager. Nej, men det kan hända. Jag har sett folk med tatueringar. Ja, det kan hända. Och jag menar, chefer står ju i sin fulla rätt att chansa och ta in någon. Ge tjejen en chans. För chefen kan ju ha fel. Jo, men hon ska däremot flyttstäda. Ja, hon ska flyttstäda. Men däremot är det ju så att jag förstår ju chefen, självklart. Nej, men sluta. Du kan ju inte säga att du förstår chefen. Jo, jag förstår chefen. Men på vilket sätt så här, alltså, så här, okej, du kan tycka det. Du kan vara så här jättegammalmodig och tro att en person som fyller läpparna på något sätt har mindre arbetsmoral än andra. Ja, det var väl det kokade ner till. Det var ja, det som han påstående. Vad hade han för hjärnblödning när han bestämde sig för att skriva det här till henne? Ja, hon tror jag det var. En man känner sig väl knappast inte hotad av en tjej som sprutar in saker i läpparna. Nej, men det var det är klart att det var en kvinnlig chef. Nej, chefen var en man. Var det en man? Ja. Fan, när börjar män bry sig om kvinnors utseende? Nu är helt plötsligt vända. Cheferna fel. Okej, nej, jag utgick ifrån att det var en man. Okay. Jag håller med Anders där. Alltså, ja. Alltså, jag drar in magen mest när det finns alltså, så att män kan konkurrera om min plats, inte för kvinnorna. Nej, alltså, och jag skulle ju säga allt det här när det gäller vem som gnäller på Hennes & Mauritz skönhetsideal när Anna Nicole Smith sitter på väggen. Mm. Mm. Det är ju kvinnor. Det är inte män som gnäller. Nej, men alltså, det står ju inte heller. Alltså, jag bara utgick från att det var en man. Men alltså, hur stora var läpparna egentligen? Nej, men inte var de. Alltså